förenkla uttrycket 3. Och sen vi har parentes x minus 4. Och sen parentes igen minus x plus 20. Om ni kommer ihåg, vi kan bara förenkla uttrycket. Vi kan inte göra mer än så. Okej, så har vi den här multiplicerad med det där också. Så har vi 3 multiplicerat med x är 3x. Sen 3 multiplicerat med negativ 4 är negativ 12. Minus x plus 20. Så har vi redan allting här nu då. 3x minus x är det 2x. Sen vi har negativ 2 plus 20 är positiv 8. Och sen i B skulle lösa den där ekvationen. Den där ekvationen vi skulle lösa. Men som ni har sett, den här är likadan som den där. Och vi fick den. Så jag kan väl skriva den som vi fick. 3x minus 12 är lika med x plus 20. Och sen minus x där. Minus x därför är det minsta. Så att den här blir 0 så har vi 2x. Om vi vill så vi har plus 12 också där. Vi vill ha x kvar där. Plus 12. Då är den en 0. Så har vi bara 32 där. Och dividerar den med 2. Dividerar med 2. Så x måste vara. Den här blir 1. Så 1x är lika med 16. Naturligtvis ni kan titta om det stämmer. 16 minus 2 minus 4 är 12. 12 gånger 3 är 36. Och sen 16 plus 20 är 36. Så vänster led är lika med höger led. Det stämmer det. Det är det. Rätt lösning.